Hej. Hej. Ny vecka. Ja. Nya möjligheter. Absolut. I den här kursen. Nästa veckan har redan gått typ. Ny vecka nästa vecka. Ja. Nya möjligheter nästa vecka. Ja, alltid nya möjligheter. Om ni har tittat lite på Slack så har ni sett att vi kanske stuvar om lite i handledningen. Det är ju tänkt att det inte var någon handledning i den här kursen den här veckan. Men eftersom Alex, den ena av era två handledare, är... jag trodde på någon businessresa i London, men det verkade mer vara fotboll. Ja, han sa det i alla fall. Ja, precis. Det går väl kanske att kombinera. Precis, på måndag. Så kommer Alex att köra handledning redan imorgon på fredag. Och jag vet att några av er uppmärksammat det här och inte kunde på fredag och har bokat om Alex och sådär. Ni får sköta det. Ja. Men ni kan ju, om ni vill, kika på kursens webbplats så ser ni ju... vilka grupper ni har då. Så om ni går på gruppindelningen så ser ni vilken grupp ni tillhör ganska tydligt här. Och då ser ni också er handledare, Rickard eller Alex då. Ni kan ju också söka upp dem här på Slack. De är ganska aktiva där. Ni hittar ju dem där om det skulle vara så. Mm. Ni ser era tider. Normalt sett så är det då första dagen i arbetsveckan har jag skrivit lite pedagogiskt. Och det beror ju på att vi har ett antal röda dagar som trillar in här första maj och annan och påsk och sådär. Och då är handledningen på tisdagen. Mm. Men i övrigt försöker vi köra måndag. Men nu imorgon alltså så är det Alex grupper, alltså grupp campus 2, distans grupp 4, distans grupp 6 och distans grupp 8 som har handledning imorgon. Medan Rickards grupper, ni kör på måndag som det är tänkt. Okay. Och vi kan ju bara kika in här och se lite vad som är tänkt då. Det är ju redan vecka 14, den första iterationen egentligen, elaboration-iterationen. Det är nu det är tänkt att man ska börja testa på teknikerna här, se vilka tekniker ni har, försöka undanröja risker så fort som möjligt. Se till att det kommer gå att lösa uppgiften man har tagit sig an, så att säga. Precis, undanröja risker. Funkar teknikerna? Kommer jag kunna göra det här och det här? Börja inte med det som ni vet kommer att funka. Börja med det som ni är osäkra på. Ni behöver inte göra klart saken nu, utan bara se att men det här det är möjligt att göra det jag vill, undanröja risker som sagt. Mycket av handledarmötet den här veckan, eller nästa vecka då, vecka 14 handledarmötet, alltså nästa vecka, så kommer att handla om egentligen att presentera inför gruppen vad man ska göra. Det är väl det som blir lite fokusen, och sen lägga upp arbetet och lära känna er handledare och sådär. Ja. Inför egentligen vecka 15 då ni mer strukturerat kanske börjar titta på iterationsplaner och backloggar och hur man jobbar med backlogs och sådär. Jag tror vi kommer att återkomma lite till det och titta på kanske vissa verktyg som kan vara smidiga som Waffle eller Trello eller lite sådär. Men det tar vi lite längre fram. I övrigt så verkar alla vara med i kursen. Det är några som har tagit av sig till mig. Ni har helt enkelt inte haft riktigt rätt profilinformation här. Ni har inte hållit den här uppdaterad. Se till att hålla den här uppdaterad. Om ni byter mellan campus och distans till exempel, så se till att ni klickar i här. För vi tittar ju på det här när vi sätter ihop grupperna. Och då kan man ju råka hamna i en distansgrupp om man är campusstudent, om man har den här felaktigt satt. Så var lite noga att ni byter den där. Den där är ju generell för alla våra kurser. Så att har ni bytt en gång behöver ni inte göra det på varje kursen, utan den... Den är global. Grupperna är satta som sagt. Vi har försökt gruppera in med teknik val i tanke. Det har inte gått hela vägen såklart. Nej, det är ju alltid svårt. Va? Men det gör vi väl med anledning av att jobbar man i, eller möter man upp personer i en grupp med liknande teknik, ställs man förmodligen nu för liknande problem och kan diskutera även utanför handledningspassen och kunna hjälpa och testa varandras applikationer och sånt. Ja. Så det försöker vi, sen blir det väl vissa grupper där man är lite spretar åt lite olika håll, men det är ju intressant att vara i en sån grupp också, för då får man ju bredare perspektiv på saker och ting. Och tittar vi på vad som mer konkret har varit, det är väldigt mycket som vi misstänker webbapplikationer med Node och Express. Det blir ganska naturligt eftersom vi har haft den stacken. I alla fall VP. På VP-sidan, ja. UDM-sidan, en del som väljer att göra webbapplikationer, mycket klient, men väldigt mycket Java också såklart. Alltså man vill testa på Android-applikationer. Absolut. Som jag antar passar ganska bra efter de Java-kurserna man läser i UDM, så det är kul. Och sen har vi lite som testar nya saker överhuvudtaget, iOS och
Precis. Lite så, så det är, det blir spännande. Lite olika grafikmotorer, Unreal Engine tror jag. Just det, lite sånt. Unity, spelramverk och sådär. Chrome plugin, ett gäng Web of Things, Internet of Things prylar uppkopplade sensorer och sådär har vi också lite på gång. Så det ska bli spännande att följa se absolut. Hur det rullar på. Nu är det ju det är mycket självständigt arbete i den här kursen, alltså ni får jobba med planering, strukturering, ta nytta av era handledare om ni blir osäkra, nyttja Slack om ni har frågor kring saker och ting. Vi tycker ju, testning är ju en bit som vi tar upp i den här kursen lite, alltså att vi uppmanar er att sköta testningen, testdokumentation, men vi, som jag sa på kursintroduktionen, så ser vi ju gärna att man kanske testar olika taktiker för testning, snarare än att man testar enhetstestning till exempel. Om man testar komplett allting så är det kanske bättre att man testar något objekt eller någon klass. Och sen så gör man andra typer av tester också upp till, så att ni får testa på en bredare svit snarare än att ni har en komplett test, komplett coverage. Att bara, ja, precis. Mm. Ja. Kommer inte på det svenska ordet. Teckning. Nej, teckning kan man väl kalla det. Något mer att säga, Jon? Nej, det är väl egentligen, alltså, om man skulle ge lite tips och det, jag vet inte, det har vi väl sagt tidigare att okej, nu är det självständigt det här, va? Så att vi kommer inte ligga på er med deadlines eller liksom ha examinationer och sådär, vilket gör att man ibland tycker att ja, har det varit lite jobbigt eller då sådär, man tycker på perioderna innan så kanske man tar det lite lugnt och sätter inte riktigt igång med tid, och det kommer man få sota för i slutet av projektet. I så fall så vårt tips är ju ändå liksom se till att komma igång, börja checka in kod, få in, planera upp i tid att den här dagen ska jag jobba med den här kursen, den här dagen med den här, och att man faktiskt får lite studieteknik så. Det är ju naturligtvis viktigt i alla kurser, men framförallt här när ni släppts lösa. Mm. Och liksom det handlar ju om att kunna planera sin tid och kunna i slutändan leverera någonting också. Mm. Helt rätt. Det är en kort update. Vi kommer återkomma med en kort update här framöver. Jag har lite intervjuer på gång också med lite nyinspelade då, intervjuer med folk som vi kommer att börja plocka in här. Den här veckan, precis som förra veckan dock, så kommer vi återanvända en inspelning från förra året med Anna och Mattias som var studenter på den här kursen för ett par år sedan då, och där de delger sina erfarenheter, vad de borde gjort annorlunda och sådär. Ja. Som vanligt vill jag bara varna då, det kan förekomma eventuellt något datum eller något sånt här i den här inspelningen som ni kan bortse ifrån eftersom sådana saker gällde förra året. Så att vi lyssnar på vad Mattias och Anna har att säga. Hej! Kolla hej, vad många vi är, kolla vad många vi är. Uh-huh. Vi har... Nej! Där har vi Anna och där har vi Mattias som lite extra gäster idag. Vilka kort, Anna, vem är du? Anna heter jag, från Uppsala. Går webbprogrammerare andra året. Och Mattias? Går också webbprogrammerare andra året och bor i Umeå. Ah, så där. Jag visste jag knappt att du gjorde, Mattias. Fy på mig där. Det, anledningen till att ni är med idag är ju att den här projektkursen som vi kör just nu, den läste ju ni förra året. Så att ni ska få dela med er lite av era erfarenheter. Berätta kanske lite kort vad ni gjorde för någonting och lite sådär. Och kanske om ni har några tips till de som läser kursen nu, vad man kanske bör tänka på. Så tror jag att många skulle ta emot det tacksamt. John, välkommen också. Jaha, tackar. Jag glömmer nästan alltid dig. Ja, nej, jag är ju alltid med här. Ja, precis. Har vanan inne nu. Ja. Ska vi gå rakt på sak? Anna, kan du berätta lite? Vad gjorde du förra året i ditt projekt? Jag gjorde en annonssajt för gratis annonser. Så där människor kunde lägga in saker som de ville ge bort och andra kunde hitta saker som de letar efter. Och det gjorde du i Node, va? Ja. Eller? Ja. Jag använde hela den här min-stacken med Mongo, Express, Angular och Node. Och det var en ny teknik för dig då, va? Ja.
Helt ny, allt var nytt. Mm. Och det kan vara viktigt att tänka på, för att alla som läser nu, de har ju egentligen kört det från dag ett då, att vi har liksom kört Node och så. Men du vågade det ändå liksom på att bara kasta det ut. Och för att jag har pratat med en del som har varit lite nervösa. Åh, vågar jag mig på att testa någonting nytt eller ska jag gå på det säkra spåret? Men du körde, och det var ju mer som var nytt, för det var lite Raspberry Pi och grejer. Ja, precis. Jo, ja, allt var nytt. Helt, helt nytt, och det var väl lite överväldigande bitvis. Men jag valde det som jag tyckte verkade kul. Rakt av. Och, är det något du ångrar nu eller kände att nej. Oj, det hade varit... Nej, nej, jag tyckte det var ett bra beslut. Mm. Jag tror man ska gå på det som man är intresserad av. Ja, precis. Ja. Jag tycker är kul framförallt. Mm. Och på tal om att tycka är kul, Mattias, du gillar väl också lite Node eller hela min stacken? Eller hur, vad gjorde du i ditt projekt? Jag gjorde en React-app. Så det var JavaScript, men ingen server alls faktiskt. Jag byggde en... hur förklarade det? En så här, bygg din egen historia byggare. Lite svårt förklarat, men i alla fall ja, en React-app. Men istället för att bygga min egen backend så använde jag Firebase. Mm. Som var väldigt lättarbetat. Så. Mm. Ja. Mm. Och hur tyckte ni det? Alltså, vi har ju tryckt mycket på, och Tobias har tryckt på det här att komma igång och koda tidigt och vara med från början och sådär. Hur upplevde ni det, så kursen som sådan? Kom ni in rätt i det eller hur? Ja, jag tror väl att alltså, det kanske var i början var det väl mycket att man hade tid på att lära sig nya tekniker och kanske inte kodade just på... det projektet man ville få klart. Liksom. Men jag tror att det är viktigt att börja koda. Även om det bara är liksom att bygga en to-do-app för att förstå hur saker fungerar. Liksom. Mm. Jo, så var det nog för mig också. Jag gjorde mycket tutorials och famlade lite i början. Sådär. Ja, försökte lära mig teknikerna. Och sen så efter ett tag så tycker jag om man har en idé vad man gör. Eller vad man ska göra, så hittar man nog idéer från tutorialsarna som, ja, men det här skulle man faktiskt kunna använda. Mm. Så att det vävs ihop lite grann sen. Och det ska man inte vara så rädd för heller i början och bara testa, tror jag, lite förutsättningslöst och se om man, vi har ju pratat mycket om det, och eliminera riskerna i början, att bara se att du får ihop det. För jag vet, du var ganska tidigt ute, Anna, med Raspberry Pi och sådär, och få det och rulla på den, har jag för mig, och det tog du tag i ganska tidigt. Nu har jag för mig, jag köpte den första veckan i kursen och började med den, för jag hade aldrig hållit på med det innan alls. Men det funkade bra. Mm. Den har legat och vilat dock sedan dess. Fast nu... ja, ja, men nu har jag startat den igen faktiskt. Ja, skoj. Var det något här i början, om man tittar i första delen av projektet, som ni skulle vilja ändra på om ni hade kunnat gå tillbaka med den erfarenheten ni har nu, eller något liksom extra tips ni vill ge till studenterna som läser de här projektkursen nu? Det är väldigt svårt att säga, tycker jag. Det känns väl alltid som att man första veckorna gör mycket onödigt och inte vet vad det är som kommer att vara svårt, men det är väl hela därför man jobbar iterativt liksom. Men det är väl just det, att inte vara så rädd utan bara göra massa saker. Men börja liksom koda och börja leka med tekniker som man har använt, som man ska använda. Ja, jag tror också, ja, det är svårt att säga i efterhand, men jag tror man skulle då, det skulle nog se annorlunda ut om man gjorde det nu. Han är så långt som ni hade planerat från början? För ni fick ju göra den här visionen också. Alltså man, och vi har väl sagt till att alltså, sätt målet högt. Liksom. Hur kände ni? Han är så långt som ni hade förväntat er? På ett ungefär. Det var någon grej som jag inte hann med. Inloggning hann inte jag med. Nej. Men resten? Jag tror att jag blev ganska nöjd med det. Blev klar med. Det var som att sista veckorna fick jag nog mer gjort än de första. Sista två veckorna fick jag mer gjort än de tidigare 8 veckorna. Så att det var liksom alla krav liksom bara blev massakrerade sista veckorna. Mm. Så det var fint.
Men jag tror inte man ska vara rädd för heller att sätta ribban lite högt också. Jag menar, det är ju inte som så att man blir underkänd på kursen om man inte hinner alla kraven. Utan det viktiga är ju att man har jobbat kontinuerligt liksom, under kursen. Och den iterativa modellen som du sa Mattias, den är ju, det är ju lite tanken också. Att man får prioritera efter resans gång och se. Det är jättesvårt att tidsestimera. Jag vet inte hur ni upplevde det. Jag tänkte just det där med att uppskatta tiden när man är ganska ny och det är nya tekniker. Hur hamnade ni utifrån den tiden ni trodde det skulle ta att göra någonting mot vad det faktiskt gjorde? Kommer ni ihåg något av det? Det var väldigt olika för mig. Vissa saker blev klara direkt fast jag trodde de skulle ta en vecka. Mm. Och andra saker tog mycket längre tid än beräknat. För ni var en väldigt så här, rak koppling mellan... Alltså hur långt in i projektet? Alltså i början av projektet var allting skulle ta 5 timmar men tog 15. Och så i slutet skulle det ta 10 fast det tog 2 liksom. Men det var ju bara för att man lärde sig. Och så. Så att, ja, jag vet inte, det är svårt i början, det är det helt enkelt. Men man ska inte vara så rädd tror jag för det. Nej. Ni har ju kört lite, fått lite mer sällskap. Det är första gången vi är 5 i en vecka. Välkommet att säga. Bra. Vad tänkte jag på? Nu har ni ju gjort, det är ju lite skillnad mellan det här projektet som ni gjorde i ettan, som var ett individuellt projekt där man jobbar för sig själv och man hade ett liksom... Alltså, jag hoppas att de flesta ändå gör som du sa, att man tar något som man är väldigt intresserad av och som man lite brinner för och man får jobba på det på egen tid och man kanske till och med fortsätter på sommaren. Det är ju vår målsättning i alla fall, att man liksom vill fortsätta kanske programmera på det här man gör. Men sen har ni ju tvåan kört projekt och då har ni ju kastats in i det här med kunder och liksom, hur har det liksom skillnaden varit där och jobba i större grupper och så här? Har det... Kunde ni ta med er någonting från de här individuella projekten in i det? Eller hur känner ni? Vi är lite annorlunda när man får göra som man vill mot när man ökar stycken. Sådär. Nu hade vi väl liknande tekniker med Node i vårt projekt. Mm. Så det blir lite annat fokus när man får göra precis som man vill. Ja, precis. Och då har man väl lite mer koll på alla bitar också. Men ni har jobbat väldigt iterativt även i de här kundprojekten va? På samma liksom, sätt sådär, med kravställning och sådär. Ja. Det blir ju liksom mycket svårare när man är fler på något sätt. Dels så att man inte får välja vad man ska göra själv så blir det som en annan sak. Mm. Så att, jag vet inte, ta vara på det enskilda projektet. Precis. Ja, jo, det är väldigt lyxigt på något vis att kunna göra precis. Dels det man tycker är kul utan att ha någon annan som ställer kraven. Mm. Och sen att man får välja tekniker och slippa kompromissa med andra. Hur funkar det att jobba på distans i de här lite större grupperna och sådär? Har det fungerat bra eller har det varit ett hinder, har ni känt? Det känns så att jag är ganska van vid att jobba på distans. Det var väl inga större problem. Nej, jag tror inte heller. Jag tyckte inte det. Men däremot, vi hade någon som var campusstudent i vår grupp. Och jag tror det var ovant i början. Mm. Sådär. Mm. Men jag tycker han kom in i det också. Så det är nog en vanlig sak. Och hittar man rätt verktyg och så tycker inte jag att det är konstigt. Vad säger ni annars om... Jag menar... Det är lite intressant att ha med både ur den här kursens synvinkel, men sen så, jag menar, de här studenterna som läser den här kursen nu, de kommer ju att göra ungefär samma resa som ni nu med årskurs 2 och så här. Hur känner ni inför, har ni några tips inför årskurs 2? För det blir väl en liten abstraktare, alltså kanske har varit väldigt konkret att jobba med teknik under årskurs 1 som avslutas i det här projektet, och i årskurs 2 så blir det ju lite mer abstrakt, eller vad? Hur har ni upplevt det? Jag tror väl att det första året vi läste var väl tvärtom. Inte så. Det var ju mycket mer abstrakt än det andra året vi läste, tycker jag. Ja, ni tycker att det har varit mycket ändå. Ja, kanske det. Ja, jag tycker det var det mycket programmerande i alla kurser. Liksom. Ja. Det här året, det var ju inte första året för oss. Där vi läste iterativ mikroutveckling och databas och så här. Mm. Precis. Och gränssnitt.
Jo, jag håller nog med. Det har varit väldigt mycket programmering. Det har under hela året. Mm. Men lite mer abstrakt tänk ihopkopplat med programmeringen kanske. Mm. Mm. I år. Ja. Och nu avslutas allting med att nu ska ni få göra exjobbet också. Som är lite mer självständigt och sådär. Och det är ni i full gång med nu då. Har vi någonting? Nu får vi passa på att fråga. Det var väl där vi pratade om generella tips inför 2. Jag tänkte på applikationerna ni skrev här i den här kursen. Lever de kvar eller har ni petat någonting mer på dem eller dog det efter kursen? Jag hade någon plan att jag skulle fortsätta med det och det hade varit kul. Det finns i bakhuvudet fortfarande men jag har inte haft tid. Det, tvåan är ganska hektisk. Förvarna om. Så, ja, din applikation finns kvar men den har inte blivit putsad på något. Nej. Men den ligger live? Ja, men vart vet jag inte. Den ligger på någon maskin och tickar pengar. I molnet. Vem vet. Men du levererade väl Anna till din Raspberry Pi då? Mattias, körde du la upp det på DigitalOcean eller någonstans? Eller var driftsatte du så småningom? Jag körde Firebase där också. Man kan deploya på de här hosting. Så det var liksom helt Firebase. Mm. Och vi har väl tjatat lite om att det här att leverera tidigt liksom. Försök få igång applikationerna tidigt. Eller vi kommer att göra det på de här handlingsmötena framförallt. Att trycka lite på det. Ja, det är väl något man har lärt sig genom kurserna. Att liksom sätta upp servern och deploya första veckan helst. Precis. Det är många som är nervösa för dokumentation och sådär nu. Vad tyckte ni om dokumentationen? Kommer ni ihåg någonting av vi kör i Wiki då, om ni minns. Jobbar ni likadant i år eller? Ja, vi kommer jobba på ungefär samma sätt. Vi kommer dock att vi har förändrat lite det som heter kravspecifikation har vi väl tydligare kallat backlog nu då. Att man försöker ha en backlog med sina krav i och sådär. Nu är det ju inte kanske jätteoptimalt att jobba i en wiki med det här. Man kanske vill ha ett system vid sidan om som hanterar allt det här. Men vi får se om vi har lite. Det finns. Vi har planer på att använda Waffle till exempel. Waffle.io. Jag tror att var det någon av er som använde det i projektet nu också. Just för att kunna spara backloggen ändå som issues och så här på GitHub och använda GitHub som en. Jag tyckte vi använde ju Wiki nu i projektet också. Och det är tvåan. Ja, precis. Och det just för löpande text och så funkar det fint. Men sen när man börjar med sån här backlog så är det inte lika lätt hanterligt. Det blir lite bökigare kanske med just att få in tabeller och såna här saker. Lite sådär. Vi ska se lite där vad vi ska göra. Jag har inte hunnit testa det ännu. Det gäller bara att ni får tillgång till era repon där via Waffle. Men om någon där ute känner sig manad att testa så testa gärna Waffle och se om ni kan koppla upp det mot era repon. För i så fall skulle ni kunna använda det som en backlog för då läggs det som händer är att det blir issues satta som task. Sen kan man flytta de här så de taggas på lite olika sätt. Jag tror att det kan passa ganska väl till kursen. Vad är adressen dit? Waffle.io. Waffle som i våffla. Ja, precis vad jag tänkte. Det var fint. Det var det vitt. Här kommer det. Nu ska vi se. Nu kör jag inkognito här så jag kan inte logga in på ett enkelt sätt. Men man får det egentligen. Det är ganska likt Trello till exempel. Eller egentligen alla sådana här system ser ungefär likadana ut. Men här kan man då helt enkelt bara dra mellan de här kolumnerna. Om man lägger sitt krav i backloggen och sen kan man flytta in det. Och då fördelen här är ju att man får automatiskt med om någon annan i gruppen till exempel lägger en in och tittar på ett projekt. Eller någon annan i gruppen så kan man sätta issues till exempel. Att man har hittat en bugg så sätter man det som en issue och då kommer den direkt in i backloggen.
Så det kan vara ganska trevligt. Anledningen, vi vill ju helst inte att ni använder externa då. Nu pratar jag inte till dig Mattias och Anna utan till er som läser kursen. Vi vill helst inte att ni använder ett externt verktyg för kravhanteringen och sådär. Helt enkelt för att vi har liksom lite kravet på oss att kunna dokumentera det här i slutändan också och arkivera era liksom insatser i kursen. Och då är GitHub det sätt vi vill göra det på, för vi kan automatiskt spara ner alla repon och sådär, och då följer Wikin med till exempel den ni skriver i. Men använder man Waffle så ligger all information i GitHub-repot, så då får vi med oss historiken ändå, så att det är därför det är helt okej. Eller liknande verktyg då som jobbar på det här sättet. Och hittar ni något verktyg ni skulle vilja använda, så hör av er i så fall till mig eller John, så kan vi liksom i så fall godkänna om ni tycker det är lite fyrkantigt att jobba med just backloggen i Wikin, vilket det är, det vet vi om. Det funkar ju ganska bra att jobba med krav och sånt i issues även utan Waffle. Ja, precis. Och även att dela upp det, man kan dela upp det och sätta milestones för varje vecka då som man planerar. Och då kan man genom att bara länka till en länk som filtrerar efter varje milestone kan man liksom få upp alla. Just det. Väldigt snyggt också. Det är också faktiskt ett jättebra tips att göra på. Jag märker dock att min GitHub börjar bli helt... jag har för många, så här 400 repon eller något från olika. Det flödet är helt topplöst att hålla reda på. Så för mig passar Waffle jättebra eftersom det är så lätt att filtrera på vilka repon man vill ha info från och sådär. Men som student kan det nog vara en ganska... Så det är ju en lite lättviktigare, då behöver man inte lyfta in ett verktyg till utan man bara sköter det via issues. Det är snyggt, och sen länkar till. Snygg lösning. Bra tips. Så det är det att man kan ju stänga issues från commits också. Man skriver closes-numret på issuen så stängs den automatiskt. Och precis, blir kopplad liksom mellan. Så att det finns ju massa sådana här som man... Om man utforskar GitHub blir det ju då i det fallet massa nyckelord som ger triggers så att... Som kan göra olika saker. Jag såg också att man har lagt till nu så att man kan skapa en mall, en template-fil i sitt repo. Så att varje gång man startar en issue så är den redan ifylld på ett visst sätt. Ska man bara fylla i liksom, om man har liksom vissa checkboxer som ska man få med i varje issue eller så. Så kan man skapa en sån fil. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det ska ut, men jag kan leta åt länken. Nice. Det är ganska coolt. Man får ju försöka hitta ett sätt som både, alltså vi har sagt det tidigare, vi vill ju inte att någon dokumenterar ihjäl sig heller, att man liksom lägger all tid på dokumentation och att det blir svårordat, utan dokumentationen måste ändå på något sätt vara där för att hjälpa en och stödja en. Så håll den väldigt operativ och sådär. Försök hitta en modell som fungerar, för ni kommer ju ha nytta av den, precis som både Anna och Mattias säger, alltså i projektkurs i tvåan och sådär. Sen ja, vi kommer väl återkomma till det här också när vi intervjuar Linda från LNU.se, hur de har jobbat med backlog och sådär också. Så alltså, försök hålla den, jobba med den på ett smidigt sätt. Hörde ni? Har vi någonting mer, John? Nej. Vi har babblat på. Ja, det rusar på. Vi får tacka så mycket, tror jag. Jag tror det är bra för dem, eller en trygghet för dem som läser kursen nu, och få höra liksom studenter som har gått kursen och hur man tänker och lite tips. Och det, jag tror det kan göra en lite trygg i hur man tar sig framåt. Och Mattias skrämde där med att tvåan är tuff, Anna också. Tvåan är tuff, men jag tror ju att vi faktiskt har skruvat upp tempot lite i ettan till i år, så att övergången kanske inte blir så dramatisk, så att räkna med ett fortsatt högt tempo, så kan vi säga. Du menar att vi bara slappar första året? Nej, inte riktigt, det gjorde ni inte, men vi har skruvat upp det lite, så kan man säga, inte jättemycket tror jag, men en del ändå, kanske höjt kraven lite på mycket muntliga examinationer och så här som inte ni hade, utan ni hade mer inlämningar och sådär. Nu har vi också kravet på lite mer muntliga redovisningar och sådär som ökade lite kanske. Bra, tack så jättemycket för att ni kom. Och vi får se vem som dyker upp som hemlig gäst här nästa vecka.
Jag har mina aningar, men jag säger ingenting, för det kan alltid ändras in i det sista. Så ni får väl se vem som är med mig och John här nästa vecka, om någon, eller vi kör det själv. Tack så jättemycket, hörni. Ha en bra vecka. Detsamma. Tack så mycket. Tack så mycket.